Grymt kul att se och ändar. Yes. Det finns ett par personer som gör det här möjligt. Ja, inte bara ett par personer, ett par sponsorer, personer som gör det här möjligt. Kreuna, Combitech, Bredbandsbolaget, Fula Fisken, Fabrication Games och Helia. Och ja, de är grundsponsorer. De gör så att festen fortsätter även in på små timmarna. Vi är sjukt kul att de vill vara med och sponsra oss och göra det här evenemanget möjligt. Yes. Nej, det är grymt kul tycker jag faktiskt. Och jag stavade det ju... Nej, vi får skriva BBB. Jag tror folk fattar. Yes, och det är alltså Kenka mot CPU Trox. Måste man skriva i här? Det blir... hur stavar det? Det gör jag bra jobb med den. Jo, men det är lite... Ja, det får vara sådär. Så, nu är vi klara. Och det är alltså CPU Trox som spelar den röda Protossen när han representerar Visma. Och han spelar uppe till vänster på Belcher Beach. Nere till höger har vi alltså Kenka representerar Bredbandsbolaget. Det är 0-0 i första kartan här. Och jag tycker det är grymt kul att se Belcher Beach fortfarande. Även om det inte är den versionen som jag blev nästan kär i. Där det var grönt. Och det var landskap och det var vatten överallt. Utan Farbror Frost kom och knackade på och gjorde hela skiten till is. Men det är ändå en väldigt, väldigt rolig karta fortfarande. Farbror Frost. Ja, det är sant som du säger. Och ja, om vi ska fortsätta vara lite biolog och kolla på naturen och sådär. Då kan vi åka till Skansen. Jag tycker istället att vi kollar på matchen. Så som sagt, Kenka Terran spelar. Han spelar Master. Han är grym. Jag kollar lite snabbt där. Alltså, vi snackar alltså en bra masterspelare här. Mm. Han möter en platinumspelare i Trox. Så det är en viss skillnad i ligor här. Det är lite som att ett lag från Allsvenskan skulle möta ett lag i Division 2 5 eller något sådär. Laget under Superettan. Skitsamma. I vilket fall som helst. Sport är för noobs. Och ja. Hör du? Ja, nej, jag ska. Men Kenka lägger upp två stycken rax först. Det är en taktik som funkar väldigt bra i många lägen. Man har många, många olika alternativ att välja på härifrån. Aggressiv aktion. Jo, det gillar vi. Det gillar vi. Kenka, han slår ner en tech lab. Han har en gas och jag gillar det här. Starkt som tusan från Kenka. Han har valt att gå, han slår ner en tech lab. Han chasade ut den här proben ur sin bas bara för att han inte ville visa det. Och nu ser vi att det kommer att vara Marauders, förmodligen Concussive Shell. Och den här tidiga aggressiviteten från den Terran-spelare i början är det som jag verkligen älskar från vilken Terran-spelare som helst. Och jag har sett det från Apocalypse, från Quantic Gaming. Jag har spelat det mot MC en match som jag kommenterat. Och det var grymt spännande i och med att han valt väldigt, väldigt tidigt gå ut med Marauders. Och som vi ser, han väldigt god Concussive Shells. Och han kommer in och gör väldigt, väldigt mycket skada tidigt. För att Protoss-spelare ofta, de vill att okej, vi går två gateways. Vi får lite stalker, vi får lite Zealots, kanske en Sentry. Men har du de där Maraudersen med Concussive Shells, det är väldigt, väldigt lätt att kajta Zealots. Stalkers går ner fort som tusan i och med att de gör grym stor skada mot Armored Units. Så att den tidiga aggressiviteten från den Terran-spelare gillar jag väldigt, väldigt starkt. Speciellt när kartan är en tvåspelarkarta där motståndarna vet vad de spanar. Absolut. Och jag har lite öga just nu på Proben som scout, som Trox använder för att scouta. Och han var på G där ett tag och gör en andra omgång av scouten. Just för att, och då hade han sett att det var det här på ingång. Nu gjorde den inte det och det kommer att straffa sig en smula just nu, för den här pushen som Kenka gör just nu kommer bli tuff för Trox att hålla. Absolut, vi har två stycken gates uppe, den tredje och fjärde är på väg upp, men Trox har valt att slänga ner en expansion. Vi ser två stycken Marauders med Marine här ute och de har kanske chans. Den här Zealotsen kommer inte kunna komma iväg långt. Han försöker springa tillbaka men han kommer vara slowad hela vägen in här. Men Kenka väl ha lite miss mikro där från honom. Men den här Sentry kommer förmodligen kunna gå ner också. Zealotsen och Sentry, ja, Sentry är den här Focus Fire ner. Först, ja, den kan faktiskt överleva. Men jag tror han måste cancela den här expansionen. Han måste välja att okej, okay, jag behöver få ut enheter nu. Han har warp-teknologin. Och jag kommer att gå ut där. Prompt, jag kommer komma in här och försöka close around. Det kommer att lyckas. En prompt kommer gå ner i fallet. Men Supertrox har Fortress around just nu på alla Marauders. Och de där två Marinesen. Och de kommer faktiskt kunna gå ner här. Men de får Sentry. Och de får även Staker i fallet. Samtidigt som det står en Marine och en Marauder. Och slår på extra. Som han kommer att låta bli klar.
Ja, nej, men han kommer kunna hålla den här Nexusen. Det behöver ni inte oroa sig för. Om man fortsätter warpa in enhet just nu, fortsätter kronobosta sina gateways, så kommer han nog få hålla den här pushen. Han betalar ett ganska högt pris där. Men vi får väl se lite grann hur, framförallt hur mycket, mycket skada kan Kenka göra. För Kenka är ganska nöjd med det här oavsett. Han har expansion på gång. Han har en expansion på gång. Frågan är hur mycket skada kommer man kunna göra. Jag menar, CPU trots att han har fått sina fyra gateways uppe här som vi ser. Men allting han har slängt emot honom faktiskt kommer till... Ja, faktiskt bara dött i princip. Vi ser faktiskt två till baracker. Och det här är någonting som jag också gillar. Han lägger upp en command center. Han får upp den där ekonomin han vill ha. Sen efter det så bara släng ner två stycken till baracker. Uppgradera Steam. När Steam är klart, då har du en till push som är väldigt, väldigt stark. Speciellt absolut, när du redan har concussive shell på Marauders. Du kommer kunna ha stimmade Marauders med concussive shell. Och jag behöver inte berätta för dig som protospelare hur jobbigt det är att möta det. Nej, det är inte kul. Inte kul, så att säga. Inte och, kul. Alltså, jag vill bara poängtera lite grann här. Jag får sitta och fundera på det här med warpa in sentries så här tidigt i matchen. Den sentryn som han warpade in där hade för... fyllde egentligen ingen riktig funktion. Rampen är så pass vid här så att det spelar ingen roll ifall du har en, inte ens ifall du har två. Du måste ha tre sentries ute för att ens kunna blocka av den en enda gång. Jag gillar inte riktigt att spela sentries på en karta med så här stor ramp så pass tidigt. Sentries är bra, väldigt bra faktiskt mot bio, och ju tidigare du warpar in dem desto mer energi kommer de hinna sparas upp. Så visst, det är väldigt bra, men jag tror framförallt att det är stalkers man vill ha om man expar tidigt på en karta med stor ramp. Absolut. Problemet dock med stalkers, som man skulle kunna inse, att stimmade marauders fortfarande är så grymt farliga så det finns inte. Vi ser även att jag gillar det här från Kenka. Han har tagit sin Selnaga Tower. Men CPU tror också att man vill försöka vara lite aggressiv. Han velar gå fram och tillbaka här med sin lilla armé. Ja, han behöver inte alls vara aggressiv i det här läget faktiskt. Just absolut, nu så handlar det mycket om han för att vänta på att han får upp sin charge. Fortsätta lägga upp gateways framförallt. Fyra gateways är okej. Men spelar man bio som Kenka gör just nu, så är det bara en tidsfråga innan starport ute med reactor. Precis nu kommer den. Och då handlar det om att vara förberedd på den här droppen som garanterat kommer. Den kommer alltid. Och ju mer gateways du är ute då, desto mer enheter kan du warpa in för att försvara dig mot en sån här dropp. Desto mindre beroende blir du av att ha hela din armé i din bas. Så det gäller att ha rätt timing på gateways just nu. Och jag skulle säga att två till gateways är ett måste här just nu för Trox. Absolut. Han väljer även att slänga upp en fort. Det gillar jag starkt i och med att han får de här uppgraderingarna som man behöver. Charge är dock klart. En sak som jag gillar med charge är att även fast concussive shell finns just nu på de här maradisen, så kommer charge göra det så att de kommer springa in och sen bara tackla de här marinesen och maradisen på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och det där medivacs kommer in. Det är väldigt, väldigt back and forth just nu, att du har medivacs men charge kommer in, concussive shell. Och det hela kommer sluta egentligen med vem som kan mikroa bäst och vem som kan egentligen bara få ut de enheterna som de behöver. Och vi får se nu, stalkers, det är väldigt många cells ut, och jag gillar det i och med att han har sina han har den där chargen på sina cells. Men när infantry weapons level 1 är klart, så kommer Marines göra så grym skada mot nästan allting som CPU Trox har. En bra timing just nu för Kenka. Det är Robotics Facility inte riktigt framme än så länge. Den kommer dröja en stund innan han får ut den. Och han hade behövt en Immortal eller två för att verkligen kunna känna sig trygg. Men nu kommer pushen. Yes, han kommer gå in, han kommer ut. Mikro har riktigt bra. De här ställen fick dock en par slag där de kommer ut. Riktigt stycka fåstil kommer rakt bakom Kenka som är. Han lyssnar ut ett par enheter. Men vi ser de här ställen, mer charge kommer in. Och armén för Kenka, den ser inte mycket ut för världen just nu. En till Stim här. Charge är redan uppe. Och jag skulle kunna tänka mig CPU Trox. Han har tillräckligt mycket just nu för att kunna försvara sig mot Kenkas armé. Han går fram och tillbaka. Guardian Shield är uppe. Kenka laddar upp sina enheter i medivaxen och försvinner därifrån. Riktigt bra av Kenka att gå backa hem när han känner att han är överväldigad. Men jag måste säga att CPU Trox gjorde ett fantastiskt jobb. Han la upp en expansion. Forcefieldsen var riktigt, riktigt bra också. Absolut, och man ska komma ihåg det att Kenka hade faktiskt fem stycken stalker som stod i hans egen bas och väntade på en eventuell dropp. Så
fatta ifall han hade haft de där stalkersna med sig där. Då är det inte säkert att de där medivacsen hade kommit därifrån i liv. Absolut inte. Jag menar, vi ser att han väljer att attackera här nu. Men han har en nexus på väg. Han har en och hans motståndare har en command center. Kollar vi på arbetarantalet just nu så är det nästan jämlikt. Men vi måste komma ihåg att Terran-spelaren har ju sina mules och han är också fem arbetare före. Han har ekonomin på sin sida. Men det han måste göra då är att han behöver antingen ett stort, stort arméövertag eller så behöver han en uppgraderingsövertag. Det finns inte mycket mer han kan göra än så just nu i alla fall. Och välja CPU tror jag att uppgradera till. Jag ser faktiskt inte anledningen att han inte går upp till antingen Storm eller Colossus. För att han väljer att lägga upp en expansion. Ja, jag skulle säga att Storm är nog framförallt rätt val. Men han behöver inte ta den här fighten alls. Det här kommer göra ont på honom. Han måste forcefielda bra här och tjäna tid just nu. Han borde inte ta den här fighten. Måste fortsätta forcefielda. Han har allt att förlora på att ta den här fighten. Han har mer expansion än sin motståndare. Han behöver inte ta fighten. Nej. Men det här är också en sak. Kenka väljer att vara aggressiv. Han väljer att gå framåt. Yes. Han behöver försvara den här basen till höger. Och kan han göra det nu? Kenka är redan där! Han kommer komma från andra hållet, men kommer det vara tillräckligt nu? Sim kommer komma upp för Kenka, han får ner pylonsen som är där. Nu kommer CPU trots in, men det är Cellons en efter en. Och Kenka med sin DPS just nu kommer kunna göra solskala. Där kommer Charger in, det finns inga Cellons som... Det är några Cellons där bakom som kommer försöka Charger in. Men Kenka är riktigt, riktigt snygg mikro måste jag säga. Och nu ser det ut som att han kommer vända på den här fighten. Vi ser några force fields. Riktigt bra, men det är inte tillräckligt bra för att han ska komma förbi. En hel del Cellots på väg in just nu. Du kommer kunna göra en hel del skada på de här områdena. Men jag tror inte det är nog. Jag tror Kenka måste börja tänka på att dra sig därifrån med sina probes just nu. Jag tror Trox måste göra det. Det får du inte mig. Varför har man inte mig för? Nej, men Kastum, säger de inte hör mig. Va? Prata igen. Förlåt, hör du mig nu? Jag ska höra dig, det är jättekonstigt. Det funkar i alla fall för mig. I alla fall, Kenka, han går fram och tillbaka nu. Han vill ha ner den här expansionen. Ja, absolut. Frågan är, kommer Trox hålla den expansionen? Gör Trox det, så han gör det faktiskt. Kommer han kunna fokusera ner den här medivacken i tid? Den där var fantastiskt. Inte så glada nyheter för Kenka. Exakt. Låt mig nu ta en snabbis här och kolla vad situationen alltså som det är just nu. Han valde att gå Colossus och faktumet att han lyckades hålla den här Nexusen på det sättet som han gjorde, det försätter ju Trox i ett så bra läge. En Protoss på tre baser är ju så stark. Han har liksom från den här ekonomin som han har just nu så kan han egentligen bygga vad han vill. Han skulle till och med kunna bygga en Mothership om han hade lust. Men... som sagt, han kommer vänta på att få upp Robotics Bay. Nu väljer han även att lägga upp en Templar Archives. Så med det sagt, Trox, han är i en jättebra situation. Han behöver bara få Kenka att dansa efter hans egen pipa just nu. Och ta en fight med Marauders, en fight med Storm, en fight med Colossus, en fight med Storm. Och hålla på sådär. Kenka har ingen Vikings slutet på kartan alls just nu. Han förlitar sig helt och hållet på sina Marauders. Absolut. Vi ser även att CPU-Trox har fått ny som den här fjärde basen. Och tredje basen borde han också veta om vid det här tilläget. Och jag gillar det här av Kenka. Han går ut, han väljer att ta en risk genom att ta två baser i princip samtidigt. Medan hans motståndare har sin tredje och den är fullfunktionell med alla arbetare som man har där. Kenka dock, han kan... Det ser ut som att han vill försöka gå in för en attack här. Jag vet inte riktigt om det är bäst han kan göra. Jo. Ja, det kan nog funka. Det är en bra timing tror jag. Han har nämligen storm på gång. Han är inte storm på gång alls, men jag tror Kenka framförallt. Okej, vi tar den här fighten först. Ja, han kommer ta den här fighten. Kolossus kommer komma i en riktigt dålig position. Det finns faktiskt en liten squad med enheter som kommer kunna få ner dem. Samtidigt som Kenka får ut hela armén här. Och det är redan GG trots väl att gå ut efter den här attacken. Ja, nej men några små saker där. Jag tänker att framförallt man såg att han hade bättre makro. Han låg konstant på typ 60 med supply än sin motståndare. Han hade koll på situationen. Men om jag tror att Trox satte mer motstånd på honom än vad han hade trott.
jag var förvånad över att inte Kenka droppade mer än vad han gjorde. Han droppade inte en enda gång. Men å andra sidan, de attackerna han gjorde var ju väldigt starka. Han fick inte ner den tredje basen för protospelaren. Och jag insåg nog att det är nu eller aldrig. Så han gick på med den han menar hade. Han hade expansionen bak, så att han hade ju backup-planer där också. Men alltså, jag tycker Kenka, han visade klass där ändå. Jag tyckte att Trox spelade bra, men Kenka var några klasser högre, och trots att jag tror att Kenka hade förväntat sig en lättare match, så kan han nog vara ganska nöjd med sin prestation. Absolut. Nu ska vi se här om vi kan få se vilka är de andra spelarna som ska vara med här. Det är alltså Saxel mot Dejvi, och Dejvi är alltså en random-spelare. Men jag ska bara springa iväg och hämta lite vatten, för jag känner att min hals blir lite torr. Men när jag kommer tillbaka så är vi alltså typ med Saxel mot Dejvi, och det kommer vara på Entombed Valley. Ska jag fortsätta snacka eller? Du kan prata hur mycket du vill. All right, fan vad cool. Jag tror att Maven bet sig själv i svansen där. Det är Linperial mot Dave, så vitt jag vet. Saxel möter Black Dog. Balkdog menar jag.